Så Jag vill sticker. inte se några jävla vapen nu. Okej, okay, vi ska snacka, ingenting annat. Nej, vi är inte så fega som er så. Så vi stänger in upp en mask. Är vi fega? Är vi fega? Ja, ser du min mask eller? Ansikte. Jag säger så här. Fucka med oss. Och det här är exakt vad som händer. När har vi fuckat med dig? Du har fuckat med mig. När har jag fuckat med dig? Spela kaxig mot mig. Vad är det är inte kaxig? Det bästa man kan göra, ska jag vara ärlig. Vad är kaxig för dig? Det. Alla dum, som kaxar, alla som kaxar mot mig är döda, fattar du? Kan du förklara vad kaxig är då, så jag inte gör om det? Ska kanske skära halsen av min kompis och fatta vad som han säger, eller? Du behöver nog, du behöver nog inte komma ihåg detta. Du kommer ändå inte komma ihåg detta. Inte du heller. Ja. Det var vi döda.